Hej, mitt namn är Jakob Rados. Jag drivs utav utmaningar och älskar att arbeta med människor. Som person är jag nytänkande, resultatinriktad, kreativ och mån om människor i min närhet. Jag har ett långsiktigt tänk och mitt mål som vikarierande koncernchef kommer att vara att hjälpa till att vidareutveckla Adecco. Men för att nå dit behöver jag din hjälp. Rösta på mig.